100%. Hej och välkommen till Kärsjö Web Church och programmet Guds kontakt. Välkommen till Kärsjö Web Church och vårt program eller våran programserie Guds kontakt. Ikväll kommer vi att ha Jan-Olof Sundin tillbaka. Det kommer att bli jättespännande. Han undervisar och har gjort det tidigare. Men han undervisar ikväll om, är Bibelns skapelseberättelse trovärdig och relevant? Mycket intressant. Och är du intresserad så kan du gå tillbaka i vårat arkiv på taltmissionen.se. Där hittar du våra tidigare program i Kärsjö Web Church. Och där hittar du också Jan-Olof med sin undervisning helt enkelt. Innan vi släpper fram nu Gunnar Johansson som kommer vara med och Jan-Olof Sundin, så ska vi lyssna till en sång. I love to praise him. I love to praise his name. I love to praise him. I love to praise his name. I love to praise him. I love to praise his name. Som du hörde Ulrika Eriksson pålysa alldeles nyss, så har vi glädjen att ha Jan-Olof Sundin tillbaka i studion. Han har ju öppnat upp med några program under temat Är Bibelns skapelseberättelse trovärdig och relevant? Och nu har vi som sagt förmånen att ha Jan-Olof på plats igen. Välkommen Jan-Olof! Tack så mycket, tack! Känns riktigt trevligt att du är här igen. Ja, mycket roligt, ja. Mycket roligt. Jag vet ju att du har fått en hel del frågor och vi har ju också fått in det i studion och till våra program. Men jag skulle vilja fråga dig någonting innan du tar ett tur med dina frågeställningar. Hur har du upplevt det inför att få aktualisera de här programmen, ämnena? Ja, under våren så var det oerhört spännande, för det var ju, jag menar, det är ju en sak att sitta och prata med folk, men prata i ett sånt här medium, då ställer man sig ju frågan, kan jag verkligen stå på det här som jag säger. Och det är ju faktiskt så att även mina kristna kamrater, systrar och bröder är ju ofta övertygade evolutionister. Och det är inte så konstigt, därför att skolan, media och inte minst
evolutionstroende forskare. Ända sedan 1859, The Origin of Species, när Darwin gav ut den boken, har ju basunerat ut falskeligen att evolutionen är bevisad. Mm. Och då har jag bara en kort frågeställning, och den passar verkligen bra med det du sa nu. Hur uppfattar du själv att du har fått aktualiserat det här ämnet? Tror du att det är viktigt som du får göra? Ja, det tror jag. Det är därför jag sysslar med det. För jag har ju själv för bara några år sedan varit i samma dike. Att jag har trott att det var sant. Därför att det är ju det jag har vuxit upp i skolsystemet och blivit lärd. Men faktum är att det finns inga bevis för evolution. Det är faktiskt precis tvärtom, att alla vetenskapliga fakta bekräftar skapelse. Spännande. Ja. Nu ska du få använda tiden, för det här blir ju intressant. Ja. Ska lyssna med stor glädje. Varsågod, Jan-Olof Sundin. Tack så mycket. Det heter Bereshit. Vad då för någonting? Jo, det första ordet i Gamla testamentets första Mosebok, första kapitel, första vers. I begynnelsen. Det säger man på hebreiska, bereshit, för man använder franska R i hebreiska. Det är ju ett viktigt ord. Och en ateist har ju en annan gud. En ateist, men har ju tiden som gud, om vi gör en jämförelse. För vi ger ju Gud credit för skapelse, medans ateisten ger tiden credit för skapelse. Så bara det får gå tillräckligt lång tid, så kan vad som helst hända. Sen skulle man faktiskt kunna säga att humanismen är ateisternas religion, och evolutionen är doktrinen, alltså motsvarigheten till våran bibel då. Men det är en läskig ideologi eller religion eller lära, därför att där har du och jag inget värde. Vi kommer från ingenting, vi är värda ingenting. Vi är dessutom att betrakta som en robot. Vi reagerar på yttre stimuli i form av elektricitet och hormoner och kemikalier. Tyvärr, väldigt ledsamt, sorgligt är det att då är det så många av oss kristna som är helt övertygade om evolutionen, så att vi har köpt det. Och det ger ju problem. Ateisterna måste ju få tro vad de vill, men kristna köper evolutionen, så måste vi också få plats med miljarder med år i skapelseberättelsen. Och där kommer då frågeställningen om första ordet i första Mosebok. Står det verkligen i begynnelsen? Är det inte så att det står i en begynnelse? Och då är man ju inne på grammatikaliska saker, och jag kan säga att det är fel att ifrågasätta det ordet. Men jag ska inte gå in på det grammatiska, för det blir tråkigt. Jag ska däremot läsa ur Jesaja 46, vers 9 och 10. Jesaja 46, vers 9 och 10. Och det är Gud som talar, och han säger så här: kom ihåg det förgångna, för jag är Gud, och det finns ingen Gud lik mig. Jag berättar i förväg vad som kommer att hända, förutsäger det som ännu inte har skett. Jag säger, mina planer står fasta och jag gör allt vad jag vill. Jag ska läsa 10:e versen igen. Jag berättar i förväg vad som kommer att hända, förutsäger det som ännu inte har skett. Jag säger, mina planer står fasta och jag gör allt vad jag vill. Det jag vill peka på idag angående första ordet i första Mosebok, det är, kan det verkligen vara så att Gud redan i första ordet har berättat hela historien för oss? Ja, jag är helt övertygad. Vi får se vad du tänker när du har hört vad jag säger. Om vi då istället för att ägna tid åt ateismens evolutionslära och istället läser skapelseberättelsen, så framträder ju bilden av en kärleksfull och omtänksam fadersgestalt
som först skapar en plats, kaotisk. Men Gud ordnar upp saker, separerar vattnet från land, skapar växtlighet som ska bli till mat för det som skapas sedan, till exempel för människan. Och den här maten, den är inte bara hur som helst. Den består i sina beståndsdelar av exakt de saker som våra celler behöver ha för att laga sig och bygga och så vidare. Jag ska ta två exempel. Kolhydrater. Om vi äter Leksands knäcke som någon gjorde här, vilket ju är jättegott, då bryts det ner redan i munhålan, amylas, svajs ner i magsäcken och fortsätter att brytas ner av olika enzymer och ner i mag-tarmkanalen. Där är miljoner med bakterier som bryter ner till enkla sockerarter. Och då kommer det in i blodbanan. Då kan det passera över in i blodet. Men det är hemskt om, det, om vi har socker i blodet, för då blir det infektioner och vi dör. Alltså måste vi ha enzym där också. Ett så kallat, ja ni vet, insulin måste vi ha. Och då transporterar insulinet det hela till cellerna som tacksamt tar emot socker. Och då kan de göra om det ytterligare en gång till något som heter ATP, cellens energi. Och det betyder inte allmän tjänstepension alltså, utan om ni har trott det förut så ska ni veta att det betyder adenosin trifosfat. Protein är precis samma sak. Det bryts ner på samma sätt och blir till aminosyror som cellerna då kan använda till att bygga proteiner, som bygger celler, som bygger vävnader, som bygger organ och som bygger hela Jan-Olof Sundin och alla oss andra. Jag satt vid kaffebordet för ett tag sedan och fick frågan, är det på det viset att som det är med islam, att man får inte översätta Koranen från arabiska till något annat språk, utan man måste läsa och förstå Koranen utifrån arabiska. Och svaret på den frågan är ju att nej, så är det inte, utan varken i Tanakh, alltså gamla testamentet som vi säger, eller i Nya testamentet finns det några sådana dekret. Och faktum är att det enkla budskapet som är det grundläggande och viktiga budskapet i kristendomen, det är ju att ta emot Jesus, att tro på Jesus. Och det kan man ju göra som 11-åring, vilket jag gjorde. Men det är ju fascinerande att jag fortfarande vid 66 tycker att det finns, jag är ju långt ifrån i mål. Det finns hur mycket som helst. Och när man, det jag däremot kan säga om språk, översättningar och så vidare från hebreiskan till andra språk, det är det att jag har upptäckt att vi går miste om nyanser när vi läser på, när vi översätter och läser på andra språk. Och det ska jag visa på innan jag går in på det här första ordet i begynnelsen, bereshit. Och jag ska ta exempel, då ska vi titta på den här tavlan. Vi ser här så har vi bokstaven A, den heter Aleph, B heter Bet, den där heter He, A, B, H. Och de sitter inte, de följer varandra inte på det viset, utan det är på samma sätt i hebreiskan som i svenska alfabetet, att H kommer längre fram. Men jag har de tre för att visa på det jag vill visa er. Därför att hebreiska språket, till skillnad mot de bokstäver som vi är vana med. Vi är ju vana med bokstäver som inte har någon egen betydelse, utan bokstäverna tillsammans ger oss ord, med ljud som ger oss ord och betyder meningsfulla koncept, meningar. Men i hebreiskan så är det annorlunda. Som ni ser när Mose skrev, då såg Aleph ut på det där viset, som en oxe, huvudet på en oxe. Och B såg ut som ett tält. Och H såg ut som någon som står och sträcker upp armarna. Och tittar vi på betydelsen av bokstäverna som enskilda bokstäver, utan att bilda ord, så har vi ju då bilden av oxen och står för först, styrka och ledare. Och B står för, ja det är ju bilden av ett tält, och står för hus, hem, och så kan det vara en preposition,
Det kan vara tre olika prepositioner, i, med eller vid. Och det beror på vilka prickar man sätter under här. Och sen har vi H-t, hä, som är bilden av uppsträckta händer och står för vind, ande, skåda, avtäckt, uppenbarad. Om vi då går ner hit så har vi då tagit, har jag tagit de två första bokstäverna, Alef och Bet, A och B, som då tillsammans bildar ordet fader. Och det känner vi ju igen, Abba fader, eller popgruppen Abba. Vi känner också det ifrån Bar Abbas. Bar betyder son och Abba betyder ju fader, så då blir det faderns son. Han som blev frisläppt när Jesus inte blev det. Så det är ordet för fader. Och då står det för ledaren av hemmet alltså. Nu tar vi det här ordet. Då har vi A och B, men vi sätter i H. Då får vi ordet för kärlek, ahav. Och då får vi en betydelse av faderns grundläggande egenskap. Ja, det är alldeles fascinerande tycker jag, och gör att jag vill fortsätta vidare. Och det här som grund så vill jag nu gå vidare och visa er på första ordet i begynnelsen, som heter då Bereshit. Ni läser den naturligtvis som tysarbe, för vi är vana att läsa därifrån dit. Men nu ska ni läsa det från höger, och då blir det Bereshit. Och då har vi lite nya bokstäver, men några känner vi till nu. Första, det är ju hem, tältet. Sen har vi R-et, Resh heter den bokstaven, och betyder prins. Vi har också Alef, som betyder fader, och så har vi tänderna här som krossar och förgör kanske. Men det är också Guds signatur för att markera sitt ägarskap, som det står i andra krönikeboken 7:16. När Gud talar om att han har fäst sitt namn vid Jerusalem. Det jag också vill säga där är att Sem, Ham och Jafet. Sem, det är den här bokstaven, och den kan heta både S och Esh. Eller Shem. Och det ordet, det betyder namn. Punkt. Inget mer. När de kom tillbaka från babyloniska fångenskapen, då hade de här bokstäverna. Men de hade inga vokaler, prickar. Så Guds namnet, det var de väldigt försiktiga med. Vi brukar säga Javé eller Jehova. Men det finns ingen som vet det. Och för en jude så är det så. Då tar man hellre ett annat ord än att säga missbruka Guds namn. Så då säger man hellre Hashem, alltså namnet. En rabbin som jag lyssnade till, han sa att jag gick ner för gatan i New York och hörde rösten av Hashem, rösten av namnet. Så man är försiktig med att missbruka Herrens Guds namn. Sen har vi det vi skriver som Y. Det är ju en hand, överarmen och underarmen, och så en hand där. Och det står för att någonting fantastiskt ska hända. Det markerar slutet för en tidsålder och början på någonting nytt. Och det jag vill nu komma till, det är att om vi då från de här bokstäverna bygger ord, så finns det flera ord i ordet, flera ord i ordet. Så om vi börjar från början, så har vi alltså bokstaven B. Bet, det är ju hemmet, och i familjen så finns det en son. Och sonen kan sägas komma ut ur hemmet, därför att här får sonen ett eget ord. Bar blir det här, och det betyder son. Om vi då tar alla tre första bokstäverna, så får vi bara, skapare. Så sonen är alltså skapare. Och om vi då tar Resh, Alef och Shin, då får vi ordet för prins, huvud. Rosh, Hashanah, det känner ni till kanske några i alla fall som nyåret. Årets huvud, säger man. Det är ju det judiska nyåret. Rosh, Hashanah. Och sen har vi då handen, som betyder att nu är det något nytt som ska hända.
ny tid. Och om jag då summerar alla de här, så blir det alltså att sonen kommer till oss och skapar. Och han är prinsen som för egen hand ska låta sig fästas, spikas upp på korset. Vad säger ni om det? Och det är ju faktiskt ingen övertolkning, utan det, är ju, det står här. Alltihopa i första ordet, Bereshit. Kan det faktiskt vara så att Gud har redan från början berättat allt för oss? Ja, det är frågan. Jag är övertygad. Men vad säger ni andra? Du Gunnar till exempel. Vi kan ju i alla fall vara nöjda med att första ordet har en betydelse i Bibeln. Sen så kan man ifrågasätta det från olika håll, men visst är det fascinerande. Jag måste säga att för det första tycker jag det är intressant det jag säger. Ja. Väldigt spännande. Och jag tror att ni som är med oss i programmet, ni förstår ju att det här har Jan-Olof studerat, hållit på med. Så att han, det är inte för att briljera, utan det är för att du vill att vi ska förstå. Finns det, lite grann? Ja, det finns alltid. Ja, men jag vill bara upprepa det Ulrika sa, att om du nu vill få en helhet, då skulle du kunna gå in på www.taltmissionen.se och leta upp tidigare program som handlar just om Bibelns skapelseberättelse, trovärdig och relevant. Och lyssna också på det. Och sen kom till det här programmet. Ja. Men nu är poängen att det är inte slut, för det kommer att fortsätta. Ja, nästa program då blir det en fortsättning på Bereshit lite grann till. Men jag knyter ihop det med nästa ord som är attackerat. Och det är ju ordet för dag. Är dag en dag 24 timmar, eller är det inte miljarder med år? Åtminstone miljoner. Ja, men det tror jag vi alla också tycker blir spännande. Mm. För att det har man ju hört många liksom försöker på med någon egen tolkning om det här med dag. Att det blir liksom en förskjutning i hela skapelsebiten. Mm. Men det ska du utveckla. Det ska jag utveckla. Ja, men du, vi måste ju få säga ett stort tack för att du har gett oss det här idag. Och jag hoppas att ni känner likadant, ni som har följt programmet. Och var gärna med även i fortsättningen. Jag kan berätta att planen är att sända detta program med Jan-Olof under vecka 45. Så ni vet om det, att det här programmet kommer som veckoprogram under vecka 45. Vi har ju i Kärsjö Web Church delat in våra program på det sättet att vi sänder nytt program varje vecka. Men som sagt, ibland får man sluta när det är som på topp. Och det var väldigt intressant. Ja, tack Jan-Olof, stort tack. Ja, roligt. Och jag vill bara säga det att vi kommer tillbaka nästa vecka med ett spännande program. Och du får vara med och kolla upp, så får du se att det blir också någonting nytt som vi levererar. Och sen ska du inte missa det här med att få höra Jan-Olof Sundin fortsättningsvis. Tack för att ni har varit med oss idag i dagens veckoprogram. 100%. Stod jag ensam kvar. Men tänk att livet